Sådär. Hej då, Heidi. Var det skönt? Ja, oh, pussar i handen. Så. Hej då. Dimman. Jag tänkte jag skulle timelapsa typ, men jag blev så sen iväg. Uppdraget som vi har innan jag åker till jobbet är att jag ska köpa blöjor. Blöjorna var slut. Ni vet, bebisar, de behöver ju blöjor väldigt mycket. Som, lite som vi behöver vatten nästan. Vi behöver inte, det är mest vi vuxna som behöver det. Så att vi kan välja vart avföring hamnar. Hon var väldigt arg. Det blir stressigt. Lämningen på dagis och allting. Jag fattar ju det. Förlåt. Vi får gottgöra henne. Nu på en gång. Okej, jag kanske inte har världens bästa dag idag. Den var bra. Jag blir ledsen när jag klantar till det med Sofia. Och jag säger, jag gör det inte för att vara elak. Det är bara att jag går in i saker och så glömmer jag bort tiden och sen glömmer jag av vad det var jag skulle göra och så glömmer jag av att det är stressigt. Ja, så min plan här nu i alla fall, det är att gottgöra Sofia lite grann för min klantighet. Och då tänker jag, hon gillar choklad, så jag ska köpa choklad och blommor. För det sa hon ju för bara några dagar sedan att hon ville ha. Hon sa att hon ville ha det på fredag, men jag tror inte det spelar någon roll. Och det var kul, för då träffade jag kvinnan som jobbar på blomsteraffären. Hon var ute och cyklade på sin jordblomstercykel. Kanon, tänkte jag, cykla fram och fråga när de öppnar. Ja, de öppnar 10:00, sa jag. Okej, sa jag. Och så tappar jag min telefon i marken. Och, ja. Den funkar i alla fall, verkar som. Så det är planen. Köpa choklad, sen blommor. Toxemon 08 50 7. Hej Joakim, det var Lena på ICA här i Boston. Jag tror att jag kan ha ditt bankkort här, så du får gärna höra av dig på ett eller annat sätt. Hej då.
Lena. Ja. Jag glömde mitt kort. Ja, var det så? Ja. Bra, det blir bra. Tack så mycket. Då måste vi äta snabbt där i alla fall. Ja. Hur är ljudet idag? Jag har sänkt micknivån 4 decibel. Eller jag vet inte om det är decibel, det står det i alla fall. Minus 4 decibel står de på nu. Jag sitter och väntar på att blomsteraffären ska öppna. Jag öppnar 9:30. Det är klockan 9:50. Så det är bra. Min syster kom så jag pratade lite med henne. Jag ville bara säga att igår när jag låg under bordet där så lät jag ganska så här bitter på familjelivet. Och det är jag inte. Jag sa att det är inte så värdigt mitt liv. Alltså det kanske inte är supervärdigt att ligga på alla fyra och torka golv eller att byta blöjor. Men alltså det finns ett värde i att vara pappa. Det finns ju ingenting som är värdigare än att vara pappa. Så jag ville bara förtydliga det, att det är inte så att jag är bitter på det här på något sätt. Ingenting. Jag skulle hellre byta blöjor dygnet runt eller all min vaken tid. Och när jag inte byter blöjor bara torka golv än att inte vara pappa. Fattar ni vad jag menar då? Att vara pappa är det värdigaste som finns. 9:30. Blommor. Just det. Jag fick en kommentar också. Rodrigo, tack för kommentaren. Jag ska fortsätta och jag är väldigt tacksam för att du skrev det. Du tog dig tid att skriva att du uppskattar det jag gör. Gör gärna de andra det också, för att idag var det lite tufft att gå upp tidigt och sätta igång med det här. Jag glömde väskan. Ja, har ni öppet mössa? Nej, men du kom in ändå. Åh, oh, vad snällt. Jag behöver ha en blommor. Ja. En bukett. Att ge till någon jag tycker om. Ja. Tusen tack. Tack så mycket. Ha en bra dag. Hej då. Det var ett märkligt ställe att parkera cykeln, var det inte? Batteriet i cykeln dog. Förlåt. Okej, det går bra, tack.